solosångare men också med min älskade grupp Alcazar. Allra första gången jag var med och tävlade, det var 27 år sedan, 1996. Och titta där. Oj. Ja, år. Wow. Ja, och på den tiden, 1996, förstår ni. På den tiden hade man live-orkester på scenen. Precis som vi har här på Digiloo. Jag kom på en andra plats och låten heter Drivedag Faderäng. Titta mig i spegeln, någonting har hänt. Jag tog allting vägen som vi känt. Om det finns en framtid, hur ska det se ut? Allt som går för evigt har mitt slut. Vi spelade ett spel. Jag var mitt ord att jag var din. Hur blev allt så fel? Såg jag tåren på som var väldigt.